Berätta om det här skjulet nu. Ja, vi befinner oss nu i Kungsstugan och här pågår en utställning om fröken Kajsa Arg. Varg. Nej, inte varg. Det fanns inte på den tiden, förstår han. De var redan utrotade. Nej, hon var kokerska och hushållerska och skrev en massa fina recept. Bland annat uppfann hon gjorde en avsats på mjölk och ost som fick hennes namn Kvarg. Varg. Nej, inte varg. Det jagade man inte, förstår han, och åt absolut inte. Nej, jag vet inte vad han pratar om. Följ med, här ska han få se. Här ser man under kjolarna.